Hej, välkommen till Börslunch special på EFN.se. Ja, i det här programmet ska vi göra en djupdykning i öster. Vi ska prata mycket om Ryssland, men också om andra länder som Turkiet och Centraleuropa. Och det stora landet i öst är givetvis Ryssland. Och när man pratar om Ryssland så är det omöjligt att inte prata om oljepriset, som vi har en graf som visar det. Jag tänkte fråga dig, Marcus, hur viktigt är det med oljan för den ryska ekonomin? Det är givetvis väldigt viktigt med olja, men kanske inte alltid precis som man tror. Och framförallt så är det viktigt när oljepriset rör på sig. När det hittar en nivå, egentligen oavsett vilken nivå det är, så anpassar sig ekonomin till den nivån. Så när vi ser stora rörelser, då är oljan extra viktig. Vad säger du, Mats? Hur viktigt är oljepriset för Ryssland? Det är självklart att det är oerhört betydelsefullt eftersom en så pass stor del av Rysslands exportinkomster kommer från oljan. Och det här spiller över i hela ekonomin. Och det märker vi ju. I år har vi haft ett kraftigt fallande oljepris egentligen sedan ett år tillbaka, så det har ju påverkat konsumtionen negativt faktiskt. Kan man liksom bli lite så där trött när man då ska titta på ett land som Ryssland och ändå känna, som vi såg här i grafen, det följer väldigt mycket med. Hur ska man tänka liksom? Vad är det för annat som egentligen påverkar? Det är väldigt mycket som påverkar, och det är precis samma sak som i många andra ekonomier. Det är reformer, konsumtionstryck, reala inkomster och så vidare. Men precis som Mats sa, så även om den personen på gatan inte kanske är direkt exponerad till oljepriset, så är man det indirekt via valutan, via inflation och så vidare. Eftersom det är en så pass stor del av ekonomin och framförallt av exporten. Och vi har sett framförallt nu då, när man har släppt valutan fri, att det påverkar rubelkursen väldigt, väldigt kraftigt. Jag tänkte just det du sa om vanliga människor. När ni pratar med era kontakter där borta, är de jättetrötta på att prata om det här, eller är de väldigt nervösa? Vad är känslan när man pratar med en rysk analytiker eller förvaltare? Ryska analytiker är ganska luttrade och vana vid kriser och såna här situationer. Nu tror jag många har blivit lite överraskade av det kraftiga fallet som vi har sett just i oljepriset, och även sanktionerna som kom då för drygt år sedan. Det är klart att det har påverkat mentaliteten lite grann. Men jag skulle inte vilja påstå att det är något som man ligger sömnlös över faktiskt. Det är ändå en ekonomi som har varit med om ganska mycket genom åren. De här sanktionerna, hur viktiga är de? Och vad tror vi om framtiden? Kommer de att lyftas eller? Man vill ju väldigt gärna från väst att sanktionerna ska ha haft en väldigt stor påverkan på ekonomin. Och man ibland lite slarvigt, man tittar på att ekonomin är i en recession, att det är på grund av sanktionerna. Sanktionerna har kanske spelat en viss roll, men det är framförallt det fallande oljepriset och bristen på strukturreformer som har gjort att Ryssland är i en lågkonjunktur. Man stagnerade lång tid innan sanktionerna. Men sanktionerna spelar en roll, framförallt för en del bolag. Det blir svårare och dyrare att refinansiera sig på marknaden. Och huruvida de kommer vara kvar eller inte. Jag tror att de kommer lyftas, om nu inte i början på nästa år, så om 6 månader, 12 månader senare. Jag tror inte det finns så stor aptit för att förlänga dem. Och också, det verkar se ut som man faktiskt... det sker vissa förbättringar i östra Ukraina. Och de europeiska sanktionerna är ju kopplade till efterlevnaden av det så kallade Minsk 2-avtalet. Så min gissning är att de kommer att successivt börja hävas under nästa år. Men som sagt, det kanske inte har så stor inverkan då utanför på några få företag. Och du nämnde strukturreformer. Tror du att det kan komma strukturreform? Tror du att det kan komma strukturreform? Ja, det krävs ju vissa reformer som förr eller senare måste komma. Pensionssystem och kanske utbildningssystem och så vidare. Men även juridiska systemet känns ju som att det skulle behöva genomgå en ganska omfattande reformer för att attrahera utländskt kapital igen, vilket man på sikt kommer att behöva, även om det ser ganska stabilt ut just nu. Ryssland är ju speciellt på så sätt att det känns väldigt osäkert, alltså bara på det sättet som man gick in i Ukraina och hur det har hänt. Det finns ju en otroligt stor osäkerhet i Ryssland som nation politiskt, så att säga. Alltså, för det är ändå en marknad som inte är speciellt dyr på multiplar. Ändå så skyr utländska kapitalet att investera så mycket i Ryssland. Ja, ja och nej. Om du frågar ryssar så ser du inte de så stor osäkerhet.
Och vi ser det framförallt utifrån ett geopolitiskt perspektiv. Så det beror lite på vem man frågar om det är osäkert. Börsen har ju varit väldigt volatil. Och det är något som investerare inte tycker om. Och en del av den här volatiliteten beror ju då på geopolitik. Men återigen, som vi pratade om alldeles nyss, den största delen av den här volatiliteten beror ju på oljepriset. Så det, och där är det, även om olja inte är en jättestor del av den ryska ekonomin om man ser på form av BNP, så är det en väldigt stor del av börsvärdet. Så därför blir det en väldigt stor osäkerhet. Men sen är ju Ryssland... Men kan man ändå inte säga att det alltid har funnits en viss rabatt på den ryska börsen jämfört med till exempel en europeisk börs just på grund av... Absolut, eller jämfört med, framförallt jämfört med Indien och andra länder som har en betydligt högre värdering. Men det vi tittar på, eller det jag tittar på, det är framförallt hur är börsen just nu värderat i förhållande till sitt eget historiska genomsnitt, snarare än jämföra med Brasilien eller Kina eller Stockholmsbörsen och så vidare. Och där kan man ju börja argumentera, är Moskvabörsen tillräckligt billig nu för att kunna gå in för att ta den risken som det är? För det är ändå finns ändå en ganska stor uppsida i form av värderingar, och det är också en av de bästa börserna i tillväxtmarknadssfären i år. Så det är det du landar i, att risken ändå är värd det just nu? Ja, just nu, väldigt kopplat till det här, är också analysen av oljepriset. Var tror vi oljan är på väg? Som sagt, för det har spelat en väldigt, väldigt stor roll för rubeln och för värderingen på börsen. Det är väldigt stor skillnad om man tittar på börsutvecklingen i rubeltermer, eller i eurotermer eller dollartermer. Och så är det inte bara för Ryssland just nu, så är det för de flesta tillväxtmarknader. Så därför är valutaanalysen viktigare kanske nu än den varit på ganska lång tid för tillväxtmarknaden. Jag kan väl tillägga där när det gäller värderingen att ryska marknaden har ju också en av världens högsta direktavkastningar, vilket man inte får glömma i det här läget. Så att det betyder också att många ryska bolag betalar faktiskt väldigt bra utdelningar. Det finns ju många som är oroliga just för att man inte får ut pengarna i Ryssland, så att säga. Men det upplever ju inte vi som något problem egentligen. Utan krisen 2008-2009 har ju också bidragit till att ryska bolagsbalansräkningar kanske är i mycket bättre skick på grund av den förra krisen då, inför den här nya krisen. Så att på det sättet har det blivit ett stabilare land. För jag vet att du har skrivit att aktiepriset återspeglar inte alltid hur företagen mår i Ryssland. Utveckla det gärna. Ja, eller ekonomin i största allmänhet. Vi har ju ett team på plats i Moskva som besöker bolag hela tiden. Och dels om man läser rubrikerna, så i tidningar eller i investmentbanker, så är inte det nödvändigtvis en reflektion om vad som faktiskt händer. Det är inte bara i Ryssland, men i Ryssland är det ganska extremt. Och även när jag tittar på mina nyckeltal, så är inte det säkert att alla bolag påverkas likadant. Även om inflationen är hög, så finns det väldigt stora skillnader även inom konsumentsegmentet. Så det gäller väldigt mycket att hitta. Det finns bolag som växer i Ryssland. Det finns bolag som tar marknadsandelar. Det händer ganska mycket inom även vissa sektorer. Så allt är inte nattsvart, eller allt är inte köpmöjlighet. Det gäller att väldigt, väldigt noga se vad just det här enskilda bolaget, vad händer, vad är det för drivkrafter, hur påverkas de av sanktioner, hur påverkas de av oljepris och av lågkonjunkturen. Stockpicking är som vanligt alltid väldigt viktigt, men om vi bara backar lite grann till där du var nyss, att det är väldigt beroende av oljepriset just nu. Hur ser dina egna prognoser ut framöver? Ja, oljepriset är ju, de enda som är sämre än att se framtiden än makroekonomer är ju oljeprisanalytiker, och de använder ju våra prognoser för tillväxten, så då hamnar man ju alltid fel. Men vi tror att vi har sagt att ett oljepris på runt 60 dollar som vi ser som en ny jämviktsnivå med upp, och hur går resonemanget? Det är väl kanske mest det jag är. Ja, alltså, resonemanget för oljepriset har ju varit väldigt mycket en utbudsfråga. Det har kommit väldigt mycket nya utbud och också möjligheter för ännu mer utbud från bland annat Iran. Och det här slår en del på nedsidorisken. Samtidigt då, som vi ser en hel del nyhetsflöde från shale-bolag i USA som, där det faktiskt verkar ha en del svårigheter, kanske minska något. Plus att världsekonomin faktiskt, trots alla rubriker, växer snabbare, förväntas växa snabbare. Så där finns det viss efterfrågan. Men vi tror inte på några jättestora rörelser, inte på ner till 30 och inte tillbaka upp till de nivåerna. Vi hade så att någonstans runt de här nivåerna, plus minus 5-10 dollar kanske. Håller du med? Ja, det skulle jag vilja påstå. Jag menar, det finns ju möjligheter då att ökat utbud från Iran snart och så vidare. Men samtidigt ser ju konjunkturen faktiskt ut att hämta sig globalt sett. Så att efterfrågan lär väl också bli lite bättre under nästa år. Nu har vi i det här programmet buntat ihop Ryssland med Östeuropa. Jag vet att du inte riktigt gillar den, för att det är så otroligt olika marknader. Men om vi skulle börja kanske i Turkiet,
Vi har haft mycket osäkerhet på grund av Fed, precis som i många av de här ekonomierna. Hur har det drabbat just Turkiet? Det är drabbat. Turkiet är ju sårbart. Man har ett stort bytesbalansunderskott. Man måste finansiera sig internationellt. Då blir man sårbar till globala ränteläget. Det är dyrt att få tag i kapital. Men sen har det här förstärkts av inrikespolitisk osäkerhet. Man hade ju val i början på sommaren, vilket ledde till en situation som antingen skulle leda till en koalitionsregering eller minoritetsregering. Men då valde man att göra ett nyval i början på november. Så nu har vi ytterligare en period där vi inte vet faktiskt var politiken är på väg. Och dessutom då, så en oro i närområdet med Syrien, med norra Irak och med frågan med kurderna och relationen med kurderna. Så det är väldigt mycket på samma gång. Och all den här osäkerheten har lett till att det har blivit väldigt stor tryck press på tycker det är en av de sämsta börserna i världen i år, eller åtminstone bland tillväxtmarknader. Och det är framförallt återigen valuta som har tagit stryk. Turkiska liran har gått ner under 3 dollar. Så det innebär då att det blir mycket svårare att köra stockpicking på en sån region där det finns ett sånt homogent, vad ska jag säga, problem med makrobilden och valutabilden. Har du väldigt starka negativa makrovindar mot dig, så är det klart att stockpicking inte fungerar lika bra. Men det finns även möjligheter där att hitta exempel på bolag som faktiskt kan leverera trots svåra omvärldsförhållanden. Jag tänker till exempel på exportörer i Turkiet mot Europa. Det fungerar väldigt bra med den här svaga liran. Du har även andra turkiska bolag som har stor exponering mot MENA-regionen. Visserligen har oljepriset fallit och så vidare, men det är fortfarande strukturell tillväxt där som man kan gynnas av. Så att stockpicking kan fungera ändå. Det är skönt att det alltid funkar med stockpicking var man är någonstans. Ja, för den här grafen på den turkiska börsen, jag vet inte om vi hade uppe den här, men den är inte särskilt uppmuntrande. Nej. Men där kan man också fundera lite grann, men jag tror det är ett generellt tema, men applicerat framförallt på Turkiet, att det har handlat väldigt mycket om Fed i år, och vi sitter ju varje dag och funderar på när kommer de höja, och det anses vara väldigt dåligt för tillväxtmarknaden, vilket jag håller med om, framförallt tillväxt som Turkiet. Men sen kommer man till en punkt där det också inprisat i marknaden är diskonterat, och jag tror att vi är ganska nära den punkten just nu. Och jag tror faktiskt att även för Turkiet så är det bättre när de faktiskt höjer. För då kommer man undan från det där. Jag tänkte just på, för innan Fed-beskedet så var det ju många av de här länderna i de här regionerna som faktiskt ville få, som till och med var ute och sa att nu höjer räntan nu, så vi vet att det är där ute, och då kan vi förhålla oss till det på ett helt annat sätt. Det är lite den bilden du... Ja, det är för osäkerhet. Vi gillar ju inte osäkerhet. Osäkerheten försvinner. Sen tror jag personligen dessutom att Fed kommer att ännu mer vad de redan gjort att förklara att ja, vi höjer, men räntebanan kommer att vara väldigt, väldigt försiktig. Och det har de ju sagt hela tiden, men de kommer att justera ner den här dot chart, och sen kommer de kommunicera tills alla, till och med marknaden, har förstått att det kommer att vara en väldigt, väldigt långsam höjning. En region som går lite bättre i Polen, Centraleuropa. Hygglig makrosituation. Ja, ganska bra makrosituation till och med. Tjeckien tror jag är det land som växer snabbast i Europa just nu. Polen är inte långt efter. Och det ser bra ut makroekonomiskt. Dessvärre, Polen har lite politiska problem just nu som kanske kommer att ha mer klarhet i. Förklara lite. Det ska bli val, och det ser ut att bli ett regeringsskifte som kommer innebära en del större reformer. Då. Bland annat ganska negativa nyintroducerade skatter och dylikt för banksektorn, som är en väldigt stor del av börsen. Då. Så att, ur den synvinkeln så är det lite osäkerhet just där nu. Vilket innebär att marknaden har varit ganska svag. Men långsiktigt känns ju Polen som en mycket intressant marknad. Ja, jag håller med. Men det är också intressant här att polska börsen är ner 10% i år. Ungerska börsen är upp 20% i år. Ungefär samma makrobild. Om man är lite slarvig kan man ju säga att marknaden har diskonterat Orbán, premiärministern i Ungern, som ingen tycker om. Han är ganska marknadsovänlig. Men att man har ännu inte diskonterat den eventuellt nya regeringen i vänsterregeringen i Polen. Men man håller på att göra det. Det blir olika utfall, men med samma bild från början, som med aktier. Som med aktier, precis. Som med aktier. Vi har väl en region kvar att titta lite på, och det är Baltikum. Alltså jag åt faktiskt lunch med en est idag. Det här som, nu är vi tillbaka på Ukraina och Ryssland, och när man pratar med en est så är det en helt annan bild än när man pratar med oss naiva svenskar. Men där, berätta, hur ska man se där på läget?
Jag tycker att Baltikum, då får ju väldigt lite rubriker och nästan ofta står precis i den kontexten som du nämnde, men jag tycker upprörs nästan aldrig fascineras över Baltikum. De har en ganska stabil tillväxt efter den här krisen för några år sedan. De har kommit tillbaka, de gjorde rätt saker. De gjorde precis det som Grekland borde göra, men inte kommer att göra. Men växer stabilt. Börserna går upp i år. Inga jättestora uppgångar, men ändå stabilt. De har euron, så det är ingen valutarisk. Det här är tillväxtmarknader som egentligen har kvalificerat för att bli utvecklade marknader. Börserna är lite för små, så det finns viss likviditetsfrågetecken där. Men jag fortsätter vara fascinerad över Baltikum och att de faktiskt går i rätt riktning. Och även ekonomiskt nu när Ryssland är i lågkonjunktur. Ukraina, ett annat grannland, är i djup lågkonjunktur. Finland, som också är viktigt, har också haft det svårt. Ändå så växer de här ekonomierna med 2-3% per år. Det är ganska imponerande. Jag tänkte komma tillbaka till det som du sa, med att det är lite för små börser i en del fall. Det är dålig likviditet på många av de här marknaderna. Hur förhåller ni er till det? Är det så att ni bara går på large cap, eller kan ni våga? Ja, vi har väl lite olika utgångslägen här. Men i mitt fall kan jag ju säga att det är ett problem i Baltikum med likviditeten. Och det har väl varit en strategi tidigare har ju varit att ha investerat i kanske bolag som är listade på andra marknader med en viss exponering mot Baltikum. I dagsläget så är det har blivit en väldigt tunn marknad som är svår att komma in i faktiskt i någon större utsträckning. Så är det. Ja, nej, dels finns det ju bolag, men det skulle kunna göra väldigt mycket mer lokalt också för att lista mer bolag, privatisera mer bolag. Egentligen, nu kommer inte det här hända, men så skulle vi gärna vilja se att det är mer gemensamma börser egentligen i hela Östeuropa. Man behöver inte ha så många enskilda börser. Det kommer inte hända. Men sen indirekt exponering. Men sen också, givet att vi tycker att Baltikum är väldigt stabilt, så där kan man också göra mer private equity typ av investeringar för att det är en stabil, det är förutsägbart, ingen valutarisk mot euron och så vidare. Så det finns möjligheter, även om likviditeten skulle kunna vara bättre. Får man göra en liksom, kanske lite långdragen parallell här, men Baltikum har ju gått igenom ett stålbad. De är med i EU, som du sa, och det har varit lite knot därifrån när det gäller Grekland. Man tycker liksom, men grekerna, låt dem gå igenom samma stålbad. Hur ska man se på Grekland just nu? Just nu ska man se på Grekland som att det har varit ett skakigt år. Förhoppningsvis så har man löst kommande finansiering tillsammans med EU då och de andra parterna, och vi får någon slags politisk stabilitet och de får återgå ungefär till samma läge de var i för ett år sedan. I princip har man förlorat ett år, kan man säga. De var faktiskt på rätt väg. Tillväxten hade vänt upp och man går i princip igenom samma stålbad då, som du säger, som Baltikum har gjort, fast man har inte kommit igenom det ännu då, helt enkelt. Så att det tror tyvärr inte det finns någon annan väg för Grekland än att helt enkelt utstå detta under de närmsta åren. Sen får man ju hoppas att världskonjunkturen och Europakonjunkturen framförallt kanske blir ännu starkare, vilket gör det lite lättare då för grekerna också. Det blev dyrt att ha Tsipras ett tag. Eller vad heter han? Finansministern? Varoufakis. Varoufakis. Ja, han är borta nu, ja, tack lov. För att säga. Det blir inte så konstruktivt. Men sen det var ju val också här i helgen. Och vi tycker faktiskt att det var nästan det bästa möjliga utfallet. För Tsipras fick ett nytt mandat. Och det är han som har förhandlat fram det här avtalet som de nu ska implementera. Samtidigt som han inte fick egen majoritet, så han måste ändå samarbeta lite grann. Och oppositionen, då, den här Nydemokratipartiet, som också är för det här programmet. Så de kommer inte liksom sätta käppar i hjulet från oppositionen. Så jag tror faktiskt att vi förhoppningsvis kan bekymra oss lite mindre om Grekland nu, att de faktiskt kommer implementera det här programmet, som man säger. Det kommer ta en ganska lång tid, men det är ändå på rätt väg. Och det finns stöd från Europa. Jag tror att alla är ganska redo att gå vidare. Men av de här marknaderna som vi har gått igenom nu, om ni skulle sätta 100 spänn på varje, vilken kommer gå bäst det närmaste året? Jag säger Turkiet. Jag skulle just göra det du sa, att sätta 100 spänn på varje eller 10 kronor på varje och sprida riskerna. Men rent strukturellt, om man tittar på långsiktiga strukturella faktorer, potentiell tillväxt, befolkningsmandat och också vad som händer, skulle jag också sätta mina pengar på Turkiet. Turkiet, enfaldig vinnare. Men Polen känns... Trots att Ryssland har bra direktavkastning och är hyfsat stabilt. Man tittar på vad som är i priserna och jag tycker väl ändå att i Turkiet så kan det var lite för mycket i priserna. Vi får se nu. Det är ganska viktiga månader framför oss med ett nyval och så vidare. Men jag skulle ändå nog tippa att det där är störst potential. Och från europeiskt perspektiv måste det ändå vara väldigt viktigt hur relationen till Ryssland. Vi pratar om sanktioner. Det lät ju nästan som att ni tror att kunde bli lättare lite grann.
på den förhållandet? Eller är ni båda av den åsikten? För det är ju viktigt ur vårt europeiska perspektiv. Mm. Jag tror kanske framförallt att det är en skillnad för finansmarknaderna. Det är att finns det risk för fler sanktioner eller är det möjligt för färre sanktioner? Och sen så länge man är orolig att det blir fler sanktioner, tuffare sanktioner, då vill man kanske inte gå in i Ryssland. När risken så att säga, är på uppsidan att det kanske blir mindre sanktioner eller de ligger kvar, då är man mer benägen att gå in i Ryssland. Och jag tror att det är den där vi är nu snarare än för ett år sedan. Och du nickar. Du håller med. Det låter bra. Det var det jag ville höra. Det var det du ville höra. Ja. Är du nöjd nu? Nu är jag jättenöjd. Nu kan jag gå hem. Du kan gå hem. Ja, vi är tillbaka som vanligt imorgon med ett vanligt börslunch. Hoppas att ni har lärt oss något. Det har definitivt vi gjort. Tack.